Vi ser dess den pennen spelar den i. Det är bäst man håller käften då, så man inte kommer med. Du behöver inte vara lugn, du ska komma med här. Ja. Det ska bli motljus här, så det blir alldeles trött som är... Oj, oj, oj. Stor näsa. Ja. Stor näsa. Än är det tomt på faten. Än är det tomt på faten, ja, det går ju inte. Så kan vi ju inte ha det. Nej, kan vi inte. På den yngsta, den speciella... Du ska hålla den största i vanlig ordning. Jajamensan. För att du har störst maga. Alltså. Nej, käft. Störst käft. Ja, jo, jo. Ja, det är svårt att det ser ut att ha mer grädde på den ena än på den andra. Mm. Ska man räkna grädden eller brödet? Vilka ser ut? Är det den där som är mest grädde på? Ja. Den kan du få ta. Ta den som är närmast. Så. Mm, jag tar den. Och så är vi klädda på båda. Redan för, jag skulle ha det där hållet. Ursäkta då för. Kan man tänka mig. Du häller väl upp åt dig själv, eller? Du kan hälla upp hälften. Ja, så kan jag filma det till. Så. Eller? Ja, lite till kan du få. Lite till. Så. Ja, ska jag vispa också? Det kan du göra. Vispa hårt. Piska mig hårt, fast ja. Var du som hade det. Så bra är ju att det är den där syrapen där på 1,5 centiliter. Exakt. 1,5 centiliter. Fan, vilken centiliter. Ja, det är sådär. Det blir nog bra. Ja. Det såg proffsigt ut. Ja. Ska vara med vatten? Jajamän. Upp till kanten. Upp till kanten? Ja. Ska skummet vara ända upp? Skummet ska ända upp till kanten. Så det här är tjusigt. Så, är det bra? Ja. Det blir nog bra. Det är en lång film där. Ja. Många minuter kan man ta. Ja, tror du kan spela upp en 20, 29 minuter kan du spela in. Om den är tom? Va? Eller så? Ja, nej, själva filmen. Hur mycket som finns kvar? Ja, det är en suger batteri som attan. Nu får du ta en första tugga här i alla fall, så se om det njuter. Jag tar ju alltid locket, förstår ja, du? Ja. Åh, jävlar. Det fastklistrat. Smakar gott? Det ser inte ut så. För fan. Va? Jo då. Du är nöjd. Jag måste känna efter, förstår du? Ja, ja. Inte gräv, den är sur. Ja. Alltså, i alla fall får vi byta. Ifall min skulle... Ska smaka på din också. Ja, ja. Jag tror jag gör. Ska jag filma dig? Nu får du filma mig här. Så. Vänder vi på bladet och vad hittar vi väl där? Ja, vad hittar vi där? Jag tar väl locket jag med. Och lite grädde. Ja, men det var inte så tokigt. Va? Man kanske ska ta så här rejäl tugga också. Ja, gör det. Sådär, nu blev du riktigt söt. Ja. Ska du ta över den här nu? Eller? Ja, tack så mycket.
sånn glede som fastner i servetter. Det er det så jævla mye strekk. Hvis det er så mye strekk. Fin. Fæ.